41,11. I en geometrisk talfølgd er første tallet 100, så har vi A er 100. A sub 1 ser vi da. Nei, første tallet er 100. Flott. Jeg skriver det. Første tallet er 100, andre tallet er 150. Ok. Det er bedre. Hvor mange tall måste tallfelden inneholde for at summen skal overstige 2 millioner? Så har vi fortfarande den her. E sub n er lika med A. Det blir med k opphøyt til n, så drar med 1. Dividerat med k, så drar med 1. Så vi kan leta. A nu då är 100. Så k kan vi leta efter genom att dividera 150 dividera med 100. Så har vi 1,5. Och det ska vara mer. Vi ska leta efter n. Okej. Okay. Så har vi A. Multiplicerar med k upphöjt till n så drar med 1. Dividera med k så drar med 1. Är lika med s sub n. Det är den som jag bytte bara platsen så att det blir lättare för min hjärna att se vad jag gör. Okej? Okay? Så a är 100. Sen k som är 1,5. Upphöjt till n, det vet inte vi. Så drar jag med 1. Dividera med 1,5. Subtrahera med 1. Skåra är större än 2 gånger 10 upphöjt till 6, 2 miljoner. Ja. Så har vi. Om jag skulle, vi gör så här. Det är lättare. 1,5 upphöjt till 1 subtrahera med 1. Om vi räknar den här då så får vi 0,5. Skåra är större än 2 miljoner. Och den här, jag hoppas att ni ser här, den som jag ringer in med gul, och det blir 200. Så jag har 200, 1,5 upphöjt till 1, så drar jag med 1, är större än 2 miljoner. Om jag dividerar båda led med 2 miljoner, med 200, förlåt, inte 2 miljoner, det är lite konstigt annars. 1,5 upphöjt till 1, så drar jag med 1. Är större än den då. Vad blir det? 1 miljon. 10 upphöjt till 6. Dividera med 200. Så var det 5 tusen. Så det blir 10 tusen istället. Gånger 2. Så blir det 10 tusen. 2 multiplicerar med 5 tusen. Den här blev 5 tusen. Den. Och då har vi 1,5 upphöjt till 1, så drar vi 1 är större än 10 upphöjt till 5. Så drar vi både, adderar vi både led med 1, så att den här är 0. Så har jag 1,5 upphöjt till 1 är större än, ja, jag vill skriva det, 10,001. Vi skriver om det, 1,5 upphöjt till 1 är större än 10,001. För att få ordning på den här så måste vi använda logaritmen. Så har vi log till båda. 1,5 kommer ni ihåg logaritmen. Hoppas det. En log till här också. Så. Jag skriver med log. Så det blir lättare för er att förstå. 10,000. Så har vi, kan vi lätta den ner, så har vi n log av 1,5 är större än log 10,001. Vi dividerar båda led med log 1,5. Så har vi n är större än, om jag räknar den, jag kan visa skärmen kanske också. Log. Så. 10,001. Nej, det är 1,001 där. Dividerat med log. 1,5. Så får vi
22,7. Så 22,7 är större än det. Så det är större än 23 i alla fall. En. Därför vi kan inte ha en som är med decimaler. Så jag skulle ta en är större eller lika med 23.